That was weird. Okej, det var varit 6. Och vi är tillbaka med mer Pixelmon. Jag kom på en briljant idé. What if om jag gjorde en serie där jag använde en Pidgey istället som starter Pokémon och kallade det för Pidgeymon? But seriously, varför inte? Jag borde ju komma på att göra något sånt. Vad väl. Oh, is that? Is that? En Meowth. Mini Meowth. Oh, oh shit. Get away, Greg. Okay. That's small. I want to find something cool. Level 25 Arbok. Vad de svag emot. Shut up. Vad har vi mer då? En Geodude level 13. Lunatones som är lite säkra. En Machop som är level 13. Vad är det? Oh, Daduo. Levels. I think we might take this one. Get back here! Yeah. Let's get a Rhyhorn. Not quickly. Fiori attack. What? Missed? Stomp him to the ground. Stamp on the ground, jump, no, I think it's Jordan. Nej. And here he goes. Magikarp måste väl få, yeah, level 17. Han måste fånga en sån där någon gång. Jag vet, jag har spelat det här ett tag nu, Pixelmon. Det är ett fantastiskt mod. Det känns verkligen som att man är inne i Pokémon, samtidigt som man är inne i Minecraft. Ni vet alla de här Pokémon-spelen som kommer ut, och alla de är bra, för det mesta. Och då snackar jag om de handheldsen. Men, det här är verkligen som om, tänk om de gjorde spel när man liksom var sig first person, och man faktiskt gick omkring och fångade Pokémon som man gör det. Jag hade inte kunnat komma till ett sånt spel. Whoa, what? Jag teleporterade Pidgey. Oh, en Farfetch! Oh, de där är coola. Oh, shit. What? Det är normal Pokémon. I have an idea. Det här är antagligen ganska korkat, men... Machop! Get him! Get him good! Get... Okay, this is stupid. Karate chop. Oh, shit. Oh, well. So, I think I should have fångat den här, för Farfetch is that cool. Farfetch is awesome. Nej, fast jag vill inte ha en normal Pokémon i mitt... Nej, jag ska inte fånga honom. Jag tror att Magikarpeten... Sen tar tillbaka honom direkt. Stomp him to the ground. Ground with you. Down with the horn attack. And to the ground. Oh. Oops. Charmeleon. Dragon Rage him. Yeah! Level 18 for Metro! Level 19 for Shaman! Level 20! Oh yeah! Det går ju bra! Vad är den till Farfetched? Level 33. Oh, this is going well. I must say.
Nej, kan jag inte. Jinx. Oh shit. Har vi några Gastly som invaderar placet nu? De ska ta hand om, men... This training object. Ja. Vad är det? Edvager. Oh shit. No, scary face är inte lika bra. Okej, lite skördedags bara. Okej, nåväl, jag ska fixa där. Det är den sista raden jag kommer göra med min form. Nåväl, det fixar sig. What about this? Okej. Oh, hell no. No. It's football. No, too strong. Too strong. Okay, det fixar det där. Kan vara mer guestlist. 2 week. Nära. Köp den här. Why not? Ember. Level lite på Magikarp. En level till Magikarp blir en viss Gyarados. Ja, de är så coola i det här spelet. De är coola överallt. Och... Oh shit! Kolla! En shiny Graveler. Vinner man över dem så släpper de en del grejer, men... Så att de grejer med shiny Pokémon så att när man möter dem, det står inte vilken level de är, men när man möter dem så kommer de automatiskt vara 10 levels högre än ens bästa Pokémon. Så man får vara beredd med lite types. Så jag skulle inte ha en större chans mot den här, va? För jag har inget som tar sten riktigt. Jag ska försöka få en Gyarados så kommer allt bli bra. Var han till Charmeleon? Nice. Det var ganska sällsynt att starta Pokémon sådär. Vad är som är det här? Okej, nu vet jag vad jag är någonstans i alla fall på det sättet. Så kommer det hitta en liten fisk som jag kan träna på. En svag eller stark Gastly. En lagom stark Gastly, vi kör. Okej, Charmeleon. Dragon Ridge in battle, wherever it came from. Seekings is too strong. Where did he go? Hey! Where did he go? There!